Jävla video nu, för fan. Du vet, jag hatar videosar. Va? Jag vill inte bli... Kebab. Har du slutat jävla små? Jag som saknas nu lite jävla musik, fan. Så perfekt. Beach parties. Massa nokt... Eller bikinibrudar. And in time this one reminds the other of a part. A life lived much too fast to hold on to. How am I losing? A broken house, another dry month waiting for the rain. I had been resisting this decay. I thought you'd do the same, but this is all I ever want. All you came across those years ago. Now you've gone too far. Don't tell me that I changed, because that's not the truth. And now I'm losing you. Fragile sound. The world outside just watches as we crawl. Crawl towards a life of fragile lines.
Jävlar. Har ni sett... vad heter det? Blåklockans stalledräng. Jag mår bra när jag mår dåligt. Ja. Nej men det är alltså... Ibland så är det bara det sämre jag mår. Glad. Du är så bättre människa. Femis spegelbild i vattnet. Jag kan inte säga sorglösa ord. Jag kan inte mitt ego slå mot gatan. Kan inte ha min älskade väntan. Om jag hör hennes hjärta sakta slår. Bara om hon lagar tätten till mig. Kan jag bli den jag var igår.